FF svenska mästare för 20:e gången efter 3-1 här i Norrköping. Efter att ha vänt 0-1 underläge i paus. Efter att Carlos Strandberg fått göra sitt första mål i allsvenskan för Malmö FF. Efter Lasse Nilsens vinkling på den första stolpen. Och till slut Anders Christiansens drömskott efter ett solonummer. På ett mycket bättre sätt kan man ju knappast vinna ett SM-guld. Och det är värdiga mästare som har vänt här idag och som i många matcher den här säsongen som har varit jämna visat sig vara allra starkast i slutkvarten och ibland de sista minuterna bara. Ja, de har ju avgjort en massa av matcher på övertid, men de har en bänk som få andra, så är det bara. De har kunnat kasta in riktigt, riktigt bra spelare som har avgjort och det har blivit avgörande i längden. Plus det här vi har nämnt tidigare, en styrka att kunna hantera pressen de spelar under. De har ingen konkurrenssituation direkt. Olof, vad händer där nere? Ja, det är fullständigt kaos. Lasse Nilsen, du avgjorde när du satte 2-1. Ja, jag hör inte. Du avgjorde när du satte 2-1. Ja. Lasse! Vi går inåt lite. Det är fullständigt kaos. Lasse, vad säger du? Tredje guldet i tredje landet. Ja, men det är skönt. Och du ser hur mycket det betyder för fansen. Så det är dejligt att få det avgjort nu. Istället för att vända. Så det är skönt. Och det är en viktig seger och förtjänt. Hur kände ni paus och underläge 0-1? Ja, men det är klart, vi troede stadig på det. Vi visste vi skulle ge något mer. Men vi kommer alltid tillbaka. Det är Malmö. Vi ger aldrig upp. Så det är superskönt. Ja, det var ju en väldigt forcering i direkt i första kvittering. Strandberg och du sen på hörnan. Ja, absolut. Vi har chanser till mer. Men det är lige meget nu. Vi har vundet, og du kan se hvor vigtigt det er. Så det er skønt. Så nu skal vi bare have lov til at fejre det. Du har ju vunnit, som sagt, 3 guld i 3 olika länder. Belgien, Danmark och här i Sverige. Var är det bäst? Ja, det är selvfølgelig her. Det är klart. Det är vildt det her. Det är noget af det vildeste jeg har været med til. Du kan se på fansene, så det er super cool. Stort tak. Jeg vil se om vi kan få lidt flere intervjuer. Ja, här är en klädeslös. Här, Marcus Rosenberg, herregud. Blev av med kläderna, men det såg ut som du njöt av det. Ja, nej, det är väl klart att det är härligt här i Jesus Kurs. Förra gången vi vann guldet så satt jag på läktaren så att nu fick jag vara mitt i smeten, så det var härligt. Hur nervös var det i halvlek, ni låg under med 0-1? Nej, men vi visste ju att vi behövde vinna en av de sista fyra, så att vi gjorde en ganska bra halvlek ändå tycker jag. De har 2 chanser, en av målet. En av dem hittar in mellan vårt mittfält och backlinjen, annars så tyckte det var ganska lugnt. Jag hade ändå en bra känsla i halvlek, även vid Lund. Det var en oerhört het match. Jag menar, det smällde nästan på tränarbänken och så. Hur upplevde du det? Nej, men det är så det ska vara ju. De spelar om en Europaplats och vi spelar om ett SM-guld. Så det är väl klart. Jag tycker domaren bjuder oss på kampen och det är härligt. Så det är en bra fotbollsmatch. Tredje SM-guldet nu i Malmö sen du kom tillbaka. Hur rankar du detta? Nej, det är klart, svårt att ranka dem. Det här blir ju extra speciellt också för att det är 20:e och allt vad det innebär. Sen, ja, det första, det är svårt att jämföra dem. Det är väl härligt, det är bra. Du har ju varit i MFF sedan du var 5 år. Förklara lite för folk vad det betyder att få se på den här andra stjärnan. Oj, det är svårt att sätta upp på det, men det är väl någonting vi har tyckt ganska länge att vi borde haft. Och, vi tycker ju själva att vi är bäst och störst i Sverige. Nu bevisar andra stjärnan är också, så att nu vet väl alla det. Fjärde SM-guldet för 5 år för Malmö FF. Är ni för bra? Nej, det tycker jag inte. Det är en jämn serie. Alla slår alla och många lag som har steppat upp och spelat riktigt bra fotboll i år. Så att det tycker jag absolut inte. Allsvenskan blir bara starkare och starkare. Och när du tittar ut på det här, hur känns det? Nej, det är klart. Speciellt om man är från Malmö också, men det är svårt att beskriva. Man vänjer sig inte riktigt, det ska man inte göra heller. Du ångrar inte att du kör ett år till? Nej. Ett år till kör vi. Okej, blir det bra dag i Norrköping ikväll? För ni stannar här? Ja, vi måste nu stanna. Som en där lite folk och fira mig. Så det är konstigt att köra Norrköping idag och Malmö imorgon. Ja, härligt. Stort tack. Ja, härliga ord från Marcus Rosenberg som också ger Glenn Nyberg beröm för insatsen här. Hårda tag, ärliga tag i den här matchen. Men också som berömmer allsvenskan i stort. En serie som blir bättre och bättre.
Ja, det är ju så. Det är många lag som gör det bra. Jag tycker också att Djurgården och AIK framförallt gjort det riktigt bra. Häcken har vi sett, pratar ofta om dem. De kan hota. De är, känns lite stabilare nu också. Östersund gör det också helt okej. Och Östersund naturligtvis. Olof, vem har du med dig? Dan Tinnerholm här. Vad säger du? Nej, det är så jävla skönt. Kriget i den säsongen och vi får kvitto på att vi är det bästa laget. Och det är inte så mycket att snacka om idag. Jag tycker inte det är så snacka, mycket att snacka om under säsongen heller. Vi är det bästa laget och vinner väl förtjänt. Det var väldigt irriterat i första halvlek och i paus och så. Hur, ni verkade pressa. Ja, vi fick väl inte spelet stämma riktigt i första halvlek. Vi kommer inte riktigt upp i pressen, men jag skiter fullständigt idag om jag ska vara ärlig. Vi vinner med 3-1 bort från Norrköping. Ta klubben 20 som guld. Det är stort här, det är stort. Ja, och hur känner du själv? Det kanske var sista matchen. Ja, det är 3 matcher kvar på säsongen, så jag hoppas inte bli petad, men... Du fattar vad jag menar, att det är liksom kanske slutet i Malmö ändå, att du tar det här SM-guldet sen går vidare. Ja, jag har faktiskt inte tänkt så mycket på det här. Jag vill fira med fansen nu, de är fan värda en till guldfest nu. Vi ska göra det som tradition, vi ska varje höst ska vi fira SM-guld. Malmö ska fira SM-guld. Anton skriver på, var det mycket här om veckan, hur nära är det? Nej, det är mellan mig och Malmö. Inte ens en glint kan du ge. Nej, okej, och vi har Magnus Persson här också. Magnus, grattis till första SM-guldet. Hur känns det? Ja, väldigt härligt, såklart. Svårt att sätta så här. Jag är mer samlad än jag trodde det skulle vara, men det är fantastiskt. Vad tycker du avgör? Ja, att vi kör över de andra halvlek, precis som jag lovade Jens Gustafsson i paus. Ja, du gjorde det. Det var ju nästan så att man trodde ni skulle byta slag. Var det så nära? Ja, men jag tycker, vi ska inte prata om det än, men jag tyckte det var dålig attityd, dålig timing. Du var tvungen att byta tillbaka. Och ja, då fick han i andra, och de fick. Och om vi ser vad avgör över hela säsongen att ni vinner? Att vi har varit det klart bästa laget, tycker jag. Vi har ju varit i ledning egentligen från start. Vi har varit stabila genomgående. Visst, vi har förlorat 3 matcher, men vi har varit väldigt konsekventa egentligen i det vi gör hela tiden och blivit bättre. Går du att glömma det som hände mot Vardar då? Ja, det är ju en annan... Det är ju internationellt spel. Alltså, det är 2 olika saker, men det är klart att... Den gav ju oss fokus bara på allsvenskan, tyvärr då, men jag tyckte vi kom tillbaka rätt snabbt efter. Men det var ändå lite nervöst i paus, ni låg under med 0-1. Vad tycker du, vad var det ni gjorde som gjorde att ni nästan avgjorde matchen på 10 minuter? Nej, men det vi gjorde för lite av i första, det vill säga att vi gick in bakom backlinjen mycket, mycket tidigare. Och kom i fart och det var tajming i de löpen och det är så man ska spela mot Norrköping här. De står väldigt högt upp. Så att vi fick ju, tror jag, 3 sådana de första minuterna och så ett jättemiss av Carlos i första anfallet. Och sen gör han ändå 1-1 målet och sen är det ju mål. Så är det i fotboll. Alltså det ger oss det här momentumet och så 2-1 på en hörna. Och sen tycker jag vi liksom spelar en ganska kontrollerad, bra match. Mer defensiv än offensiv på slutet. Stort tack. Grattis till detta. Och jag kollar Samba här. Carlos, grattis. Vad säger du? Du hänger in en mål äntligen för Malmö. Ja, jo, det var ett tag sedan som gjorde mål. Och i alla fall i klubblaget, så det var skönt att få in den idag. Hur pressade var ni när ni låg under? Och det verkade lite hett på plan. Vad sa du? Hur pressade var ni när ni låg under med 1-0? Jo, det är klart att vi har en sorts press på oss när vi ligger under. Men jag tycker att vi spelade bra som lag och tog oss igenom den svåra situationen och gjorde det bra. Hur mycket betyder det för dig att komma till Malmö och få vinna SM-guld? Det betyder självklart jättemycket och det är min första titel här i Sverige, så det är fantastiskt kul. Är det häftigt att kolla ut på fansen? Det är fantastiskt. Riktigt sköna fans och det är kul att vi gjorde det här. Vad väntar nu? Nej, det var bara att fortsätta liksom. Det är, hålla fokus. Eller tänker du på efter nu? Ja. Nej, det är gå hem och sova. Ja, jag tror det. Stort tack, Carlos. Lämna tillbaka. Härligt jobbat där, Olof. De lär inte gå hem och sova. Vi ser väldigt mycket himmelsblåa färger på Östgötaporten. Mästarna, flaggan vajade också. 20:e allsvenska guldet är bärgat för Malmös del. Och vi såg ju också de där symboliska 2 stjärnorna. Förtryckta tröjor som Magnus Persson hade tagit på sig där också. 6:e guldet under 2000-talet. Vad säger du om det, Hasse Backe? Total dominans, kan man säga. År efter år, för det här liksom med Malmö nu, det är också, vill säga, ett lag när de har ett dåligt år, då blir de sådär nummer 3, va?
det är en svag säsong. De dippar ju aldrig egentligen och blir nummer 7-8 och det är svänget på något sätt. Så det är en total dominans. Mycket kredit skulle jag vilja ge Daniel Andersson, sportchefen, för hanterandet av ekonomin på ett väldigt bra sätt. På det man har köpt hem av Malmö-spelare som har varit i utlandet. Jag tror också att man har ju lyckats med de flesta värvningarna och det är ju superviktigt idag med tanke på vad det kostar. Man har liksom minimerat misstagen till att det blir felaktiga värvningar, bra scouting och så vidare, och det är klart det är det som ligger till grunden.